Det är inte alltid man i vardagen reflekterar över varför en tunnelbanestation ser ut som den gör. Men det går faktiskt att göra en arkitektonisk resa genom tunnelbanan, genom årtionden. En resa som åtminstone jag tycker är mer intressant än konsten i tunnelbanan. Det här är tunnelbanans arkitektur. Även om tunnelbanan öppnade först 1950 så trafikerar tunnelbanan 2 stationer som byggdes redan på 30-talet för spårvagnarna. 20- och 30-talet i Sverige förknippas främst med funktionalismen och stadsbiblioteket är kanske den mest namnkunniga exemplet på den här stilen. Men även på Askrikegatan på Gärdet kan man också se exempel på typisk funkis med släta geometriska former, ljusa färger och avsaknad av den detaljrikedom som fanns kring sekelskiftet. Stationerna från 30-talet byggdes enligt den så kallade Berlinmetoden. De byggdes i schakt under den befintliga gatan och mycket mer ytligt än dagens stationer. Ofta behöll man också stålbalkarna i taket. Det finns bara 2 sådana här stationer i Stockholm och det är Skanstull och Medborgarplatsen. En annan kul detalj är att när stationerna byggdes på 30-talet tog det bara 2,5 år från beslut till att tågen rullade. Jämför det med dagens process där beslutet att bygga tunnelbanan till Älvsjö togs 2017 och tågen beräknas rulla 18 år senare. Arkitektoniskt är 50-talet främst förknippat med brutalismen. Ett praktexempel på brutalism är Arkitektskolans tidigare byggnad på Östermalm, flera gånger faktiskt utsett till Stockholms fulaste byggnad. Brutalismen använde grova och obehandlade material som framförallt betong och funktionalistisk design. Det här avspeglas även i de tunnelbanestationer som byggdes under 50-talet. Om stationerna från 30-talet hade synliga stålbalkar i taket så hade 50-talet istället slät betong, fortfarande med pelare som var upp taket. Betongstationerna från 50-talet finns uteslutande på centrala delar av grön linje. Förutom utomhusstationerna så byggdes stationerna på 50-talet i betong och ganska ytligt jämfört med dagens stationer. Ofta ganska lågt tak, precis som här vid Rådmansgatan och de här klassiska pelarna också i mitten. Dekorationen på väggarna var oftast ganska enkelt 15-15 kakel i olika färger. En detalj som tillkom på 50-talet, det var att man började integrera små butiker i stationsbyggnaden. Bäst bevarat finns troligen det här på Hötorgets station där jag är nu. De här butikerna tillkom för att det fanns ett förbud mot kvällsöppna butiker. Men det här förbudet gällde inte om det var så att butikerna låg i anslutning till vänthallar för spårtrafik. Även om 60-talet bjöd på nya byggnadsmaterial som mexitegel och eternitplattor så dominerade fortfarande betongen. Men samtidigt förknippar vi också 60-talet med starka färger som popkonst, hippiekultur och flower power. Spårvägschefen Hans von Helands engagemang för tunnelbanekonsten gjorde därför att 60-talets stationer blev allt mer färggranna. Stationerna i sig fick därför mycket varierande färgsättning och materialval. Jämför exempelvis Mariatorgets station med Hornstull, Aspudden och Mälarhöjden. Klotterbekämpning och skadegörelse blev också en faktor som påverkade materialvalen. På 60-talet så kommer vi in på Stridbäcksvalvens tid. Stationerna har nu hamnat nere i berget och byggs också djupare ner än vad stationerna gjorde på 50-talet. Det här gjorde att man blev mindre beroende av vägnätet ovanför. Vad som tillkommer också rent arkitektoniskt och som kännetecknar 60-talsstationerna, det är de här valven som ni ser bakom mig, så kallade Stridbäcksvalven, som efterliknar någon slags klassisk järnvägsstation. Ganska vackert. De första Stridbäcksvalven hade dykt upp redan 1957 när T-centralens övre plattform öppnade. Även Odenplan har Stridbäcksvalv som dessutom sträcker sig över hela plattformen, något som är unikt för Odenplan. De typiska 60-talsstationerna har annars 2 plattformar med varsitt spår och en betongsektion i mitten. Stationerna med Stridbäcksvalv finns framförallt längs röda linjen norrut mot Ropsten och stationerna söderut mot Aspudden och Midsommarkransen.
I slutet av 60-talet och början av 70-talet så präglas Sverige av det så kallade miljonprogrammet. I Stockholm tillkommer exempelvis förorterna Skärholmen, Tensta och Akalla, alla med tydligt raka, enkla former. Återigen blev praktiskt och ekonomiskt viktiga aspekter snarare än vackert. Billiga material som skumplast och spånskivor gjorde också entré under den här tiden. Även under jord drev ekonomiska aspekter och ny teknik fram en ny typ av arkitektur. Men under jord drev istället ekonomin arkitekturen mot mjuka, runda former, tvärt emot stilen ovan jord. På 70-talet växer en helt ny typ av station fram, den så kallade grottstationen. Station Masmo här, ganska långt ut på röd linje, har faktiskt blivit en föregångare för många av de stationerna som sedan byggdes på blå linje. På grottstationerna tilläts väggarna formas av det sprängda berget. Väggarna förstärktes sedan med sprutbetong, vilket mjukade upp formen något för att sedan färgas in och skapa en unik karaktär för respektive station. Stationerna på 70-talet hamnade ofta ännu djupare än de på 60-talet och var helt frikopplade från gatunätet ovanför. Istället för betongskal så användes ofta istället metall, exempelvis som trapporna här i Masmo och även takbeklädnaden. De klassiska grottstationerna från 70-talet byggdes ofta med 2 tunnlar med ett parti berg kvar i mitten. De här stationerna är vanligast på blå linje längs Kungsträdgården Akalla, längst ut på Hjulstalinjen och även på röd linje mellan Stadion och Mörby. Station Bergshamra på röda linjen är en typisk grottstation från 70-talet. Och en rolig sak med den här stationen är att man dessutom kan se hur den här byggtekniken för grottstationerna har kommit till. Om vi tittar här bakom mig så kan man se att i ett första steg så har man fått förstärka berget, armera berget. Därefter har man sprängt upp det valvet man vill ha, de tunnlar man vill ha. Därefter har man sprutat på en sprutbetong, 6-7 cm ungefär. Bakom den finns en dränering för dagvatten. Och sen har man också färgat in den då i en lämplig nyans. I det här fallet har man valt en festlig grå nyans. Men jag ska visa en sak till. Där är ni. Jo, jag tänkte visa hur fult det kan bli när man försöker efterlikna en bergvägg som inte är en bergvägg. Om ni tittar på bilden bakom mig här. Ser ni någonting lurt med det här? Man ser ganska direkt på grund av dörrarna att det här är ju ingen riktig bergvägg utan en fejkad någonting för att fortsätta på grottan. Men det är ganska fult när man tänker på det. En annan fördel med grottstationer är att man kan använda sprängstenen på vilken man sedan lägger rälsen. Jämför det med exempelvis Londons tunnelbana där banvallen i de centrala delarna oftast är gjuten helt i betong. Det här är både en dyrare lösning och den producerar dessutom mer buller. Trots att grottstationerna ligger djupare ner under marken och behöver sprängas fram i granit så blev de här stationerna faktiskt billigare än betongstationerna. Stationen här i Danderyd är en ganska simplistisk betongstation byggd bara några meter under marken. Men trots att den här byggdes ungefär samtidigt som stationen i Masmo så blev den här stationen ungefär 3 gånger så dyr. Tydligen så är det sant att allting är dyrare i Danderyd, även tunnelbanestationer. Samtidigt har gamla och sjuka fått direkt access till sjukhusets entré, precis som Karolinska sjukhuset kommer få från nya station Hagastaden. Även Hagastaden kommer för all del bli en av de dyraste stationerna som byggts. Samtidigt borde samhällsnyttan av att koppla just sjukhus till tunnelbana var ganska stor. På sikt kanske även för Södersjukhuset och Huddinge sjukhus. Dags för lite kaffe. Nu kör vi vidare. På 80-talet försvann mittsektionen på grottstationerna. Istället blev plattformsrummet ett enda stort valv, likt en gammeldags stationshall med ökad spännvidd och frilagt berg. De här stationerna kommer kallas för trumpetstationer och fick sitt namn då stationsrummet oftast är smalare i en ända och vidgas något ju närmare vi kommer rulltrappan. På många av trumpetstationerna längs blå linjen så har man låtit konstverken bli en integrerad del av arkitekturen. Ett bra exempel på det är Rissne station, där man på ena sidan har låtit nedteckna världshistorien från forntidens Egypten fram till idag. Och på andra sidan har man supportat det här med kartor. Det här är troligen en av de mest ambitiösa konstprojekten i tunnelbanan och kanske en av de vackraste stationerna.
Trumpetstationerna finns framförallt mellan Huvudsta och Rissne och de 2 nyaste stationerna Bagarmossen och Skarpnäck. Den här designen ger en imponerande överblick över hela plattformen samtidigt som det blir svårare för skadegörelse såsom klotter eftersom väggarna på plattformen försvann. Den högre spännvidden och mjuka väggar minskar också buller jämfört med smalare tunnlar. Det verkar uppenbarligen vara så att trenden är att ju längre tiden har gått desto djupare ner i marken har stationerna hamnat. Den andra trenden är väl snarare att utomhusstationerna i princip är på väg bort. Den senaste utomhusstationen som byggdes var Kista och av de 26 stycken som byggdes på 70-talet så var det faktiskt bara 6 av dem som hamnade ovan jord. 80-talet och 90-talet var det bara under jord och även de 17 nyplanerade stationerna kommer också hamna under jord allihopa. Det låter ju i och för sig rimligt att en tunnelbana går i tunneln. Samtidigt som det också känns intuitivt som att det borde vara dyrare att bygga under jord. Men det finns många skäl till varför det inte nödvändigtvis behöver vara så. Dels har tekniken för att spränga tunnlar förfinats och gjort det billigare att bygga tunnlar både för tunnelbana och för motorleder. Till saken hör att vi i Stockholm har en mycket solid berggrund att bygga i, ofta i granit. Men kanske framförallt handlar det om att alla anpassningar till befintlig bebyggelse och vägar ovan jord är fördyrande omständigheter. Faktum är ju att det i tätorter ofta redan finns bostäder och vägar ovanför som i så fall skulle behöva rivas, inte bara där stationen ska vara utan hela vägen där spåret går. Bombay i Indien håller just nu på att bygga tunnelbana som mestadels ska gå upphöjd över vägen. Och de dyraste delarna av det bygget är faktiskt att köpa upp mark och göra anpassningar till intilliggande bebyggelse. Och även om vi i Stockholm skulle bygga tunnelbanan på marken där det inte finns någon bebyggelse idag så skulle marken ovan jord kunnat användas för bostäder, vägar eller grönområden. En tåglinje ovan jord skulle också skära av områden i 2 delar, men det skulle också ge ifrån sig buller som säkerligen skulle få grannarna att klaga. Väder och vind är kanske ytterligare en faktor som gör att tåg under jord blir mer driftsäkert. Med alla de här faktorerna i beaktande så misstänker faktiskt jag att alla stationer som byggs i framtiden kommer säkerligen byggas under jord. Kanske även centrala dragningar av annan typer av spårtrafik. Men låt mig avsluta med en subjektiv fråga. Vilken av de här stationerna tycker ni egentligen har blivit vackrast? Kommentera gärna den här videon. Hoppas att ni tycker det här var intressant. Sprid väldigt gärna på sociala medier. Tryck på gilla-knappen och prenumerera på min kanal.